över 17 länder konungar. Och hör vad jag betalar. Alexander, hur är det? Vill du att vi ska spela lite kort före middagen?
Det blir längre för varje år. Josef kär, din ängel är dig städs när. Nu sänder jag ett hastigt bud ifrån din skapare och Gud. Maria och barnet ska du väcka fort och föra dem ur landet bort. Herodes hotar med sin mördarhand. Vart gossebarn i detta land? Allt har jag på minnet lagt. Jag skall göra vad du mig sagt. Pris ske Gud upp på hans tron som skyddar så min ende son. Så slutar nu vårt spel. Det slutar gott. Det slutar väl. Räddad är Guds son förvisst. Räddad är vår Jesus Krist. Av detta allt vi lära kan. Att Herren skyddar varje man, var kvinna och vart barn försann. Stjärnan ifrån Betlehem leder oss ej bort, men hem. För barn, man och kvinna må juleljusen lustigt brinna. En jul så rik och ljus önskar vi åt varje hus. Ingen må i mörkret bliva kvar. En god jul till alla och en var. Av tradition anordnar familjen Ekdahl en julfest för teaterns personal nere på scenen. Gästerna utgör vad man skulle kunna kalla ett ganska blandat klientel. Helt annorlunda än vad vi är vana vid här uppe i teaterns restauration. Trots det undanväjer mig fisförnämma miner, snorkigheter och höjda ögonbryn. Jag vill se glad generositet, värme och hjälpsamhet. Är det uppfattat? Ja, det är det. De ska dråta. Alma och Petra tar julkorgen. Själv tar jag punschbålen. Är vi redo? Ja, direktör! Framåt! Marsch! Vi språkens folk i dagens liv. Att hela världens liv är ens av folkens liv. Tje tår i skål, tje sig, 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 tje sig. Kom nu genast, Karlchen.
Vi får inte komma för sent till din mamma, precis som förra året. Du, kom. Asch. Så. Kom nu. Kom nu, vi ska gå. Asch, in dig bort. Kom så. Så klart. Var inte blyga. Kom nu. Men du hast die Schmutzwesen gegeben. Du hast äußerst Licht im Geschäft und verschließt die Tür. Hova Schlüssel bei mir. Gute Nacht, Adam. Ja, gute Nacht, Herr Trinskopf. Det är 43:e gången vi firar jul tillsammans. Kära fröken Ester, är det verkligen möjligt? Jaha, det är 43:e gången. Ja, ja, kan man tänka sig. Ja, det är konstigt. Lilla fröken Ester. God afton, Ekdahl. God afton, flickor. Alida kan gå in till de andra flickorna. Tack, Ekdahl. Varför är du sur? Ja, inte sur. Ser jag väl att du är sur? Du är alltid sur på julafton. Jag förstår inte vad fru talar om. Du hör vad jag säger. Du är sur. Jävla kärring. Thank you.
mina kära vänner. I 22 år har jag i egenskap av teaterns direktör stått här och hållit tal. Utan att ha någon som helst begåvning. För den sortens framträdanden. Särskilt om man tänker på min far som ju var en lysande festtalare och min enda begåvning, om man nu kan tala om begåvning i mitt fall, det är att jag älskar den här lilla världen. Innanför det här husets tjocka murar. Och så tycker jag om människorna som arbetar i den här lilla världen. Där ute finns den stora världen och ibland lyckas den lilla världen spegla den stora världen så att vi förstår den lite bättre. Eller också kan vi ge människorna som kommer hit en möjlighet att för en ett kort ögonblick eller några sekunder glömma bort den svåra världen där ute. Vår teater är en liten ett litet rum av ordning, reda, omsorg och kärlek. Jag vet inte varför jag känner mig så komiskt högtidlig just ikväll. Jag kan inte förklara hur jag känner mig. Jag tror jag får lov att fatta mig kort. Min hustru och jag och den övriga familjen Ekdahl. Bror Karl, jag tror att bror Karl är här. Jo. Vi ber att få önska alla en glad och god jul. Jag hoppas vi ses igen på annan dag, stärkta till kropp och själ. God jul! God jul! God jul! Jag förstår inte var de håller hus allihopa. De borde ju vara här för länge sedan. Jag kan ge mig katten på att Oskar håller ett långt och tråkigt tal. Jag tycker jag hörde dem nere på gatan nu. Efter, kom hit med min päls. Kommer min familj.
sen så gör vi. Det var roligt att ses. Kom igen. Ja, moster Emma, välkommen. God jul. God jul. Välkommen. Ja, nu är det bara frågan om var Karl och Lydia håller hus. Ja, de kanske har tagit fel på tiden. Vi har ju ätit julmiddag klockan 16:30 i alla år. Det är ju märkligt. Alexander, spring ner och ring på dörren hos farbror Karl och tant Lydia och se om de är där. Aha. God jul, tant. Nå, då kan vi äntligen få äta. Det är förfärligt, jag måste ta ett piller. Och kära direktör, jag kommer så förfärligt. Familjen Ekdahl blir min död. Men efter förra julen så fick jag ett njurlidande och fick ligga till sängs i 3 veckor. Kan man tänka sig. Ja, det gjorde lika ont som att föda barn. Jag försöker kunna lida barn. Nej, det var mig väl. Varför frågar direktören det? Jag skulle behöva en hushållerska för att kunna lida. Tack, tusen tack direktör. Men jag trivs nog allt för bra hos familjen Ekdahl. Låt oss tala om saken efter nyår. Men tala kan man ju alltid. Alltså, min bror Gustav Adolf Ekdahl är en stor art. Och sen bryner man brösten, förstår du, Ekdahl. Men det ska vara mycket smör i steken. Och sen så har man lite vit fläsk och steker på sidan om. Sen lägger man färsen ovanpå brösten och sen överst fläsket. Och sen häller man portvinsåsen med champignonerna över alltihopa. Hej tomtegubbar, hej glasgubbar, låt oss lustiga vara.
Hej tomtegubbar, hej glasuppar, låt oss lustiga vara. En liten tid vill leva här, med mycket möda och stort besvär. Hej tomtegubbar, hej glasuppar, låt oss lustiga vara. Har fröken Ester ingen aptit? Men fröken Vega äter ju ingenting själv. Det är inte så lätt, ska jag säga. Nej, det är inte så lätt. Det har fröken Vega rätt i. Ja, det passar sig verkligen inte att det sitter så här tillsammans. Men jag tycker som fröken Vega, det är inte passande. Sånt här sittande om varandra i köket. Det var gamla direktören som det bestämde. Det får vara hur det vill med den saken, men det är pinsamt i alla fall. Oh, det är det. Det är pinsamt. Hör du, lilla Fanny, nu har vi det här bra och trevligt, va? Jag tycker att vi sitter och äter alldeles för länge. Ja, visst gör vi. Du undrar förstås vad du ska få i julklapp. Jag har inte farbror Gusten nu. Ja, det har du rätt i, min unge. Jag undrar alldeles förbaskat vad den här kvällen ska föra med sig. Frau von Balen? Min kära man har bönfallit mig att jag ska sjunga något i afton efter middagen. Jag har sagt honom att jag inte kan, men min man är så envis. Han säger att min sång påminner honom om våra ungdomsår i München. Ja, han är så rörande, min man, förstår fru von Balen. Han är ibland som ett barn. Din far är en storartad människa. Det tror jag är ironisk. Det är mig fjärran att vara ironisk när jag mår bra. När jag mår bra är jag aldrig ironisk. Därför ska du tro mig nu när jag säger Petra. Men sen måste det vara morötter, brysselkål, vitkål, rödkål och blomkål. Och sen häller man konjak över alltihopa. Förstår du rätt då? Det där får vi pröva på tryckon då. Ja. Om vi lever då, förstår du? Kära vänner, nu skulle jag ha lust att hålla tal. Bravo! Men det tänker jag inte göra. Det är 24 julen som jag firar här i familjen. Nej, men kära Emma, är det verkligen möjligt? Jo då. Min Karl Henrik dog 79. Är det så länge sedan? Ja då. Han skulle varit 98 år om han hade levat idag. Nej, men kära Emma, kan man tänka sig? Jag var 19 när vi gifte oss. Var Emma bara 19? Det var stor åldersskillnad. Ja, det måste man väl säga. Men Emma var väl förtjust? Ja, min syster gifte sig också med en äldre man. Ja, det minns jag. Det var ett ståtligt bröllop. Han dog 3 månader efter vigseln och lämnade efter sig en förmögenhet. Det gjorde inte Carl Henrik. Nej, han gjorde visst inte det, nej. Försök nu för en gångs skull att sitta ordentligt. Ner med armbågen och så rak i ryggen. Du har verkligen förskräckligt bordskick. Berta, du som sitter bredvid min pappa. Kan inte du fråga honom för mig om han möjligen kunde få slippa och bli uppfostrad på julafton? Vad du säger? Vad vill du, lilla Jenny? Är du arg för någonting? Jag är inte alls arg. Varför frågar du så? Du skrattar inte som alla de andra. Somliga människor har svårt att skratta. Varför det? Somliga människor bär på en stor sorg, till exempel. Den blir större och större än alla andra är glada. För somliga människor är julen lite svår. Varför det? Det är så mycket minnen, förstår jag, Jenny. Kanske blir glad till nästa jul.
Kanske det du... Mamma? Ja, Alexander? Tant Anna som är så rik kan väl skaffa sig vilken kar som helst. Får du det, lilla Alexander? Ja, du ser far i alla fall. Ja, det var roligt att höra. Och nu ska fröken Berta gifta sig och flytta ifrån oss. Ja, direktören. Det ska fröken Berta. Det blir förbannat tomt efter fröken Berta, det vill jag bara tala om. Ja, ja. Både min hustru och jag. Ja, ja, ja. Mm. Det ser ut som direktören har klart att trösta sig. Skål för gamla tider, fröken Berta. Skål, direktören. Och lycka till. Rim till gröten. Vår gröt är oss en väldig borg. Hon är vår maten trygga. På gröten i all nöd och sorg. Vårt hopp vi brukar bygga. Titta! Jag har fått mandel! Ett fyrfaldigt leve för årets blivande brud! Hon leve! Ra! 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 Fröken Majse, jag har ett litet besök på rummet ikväll. Va? Skoja. Skoja. Flickorna med gran. Har du märkt att gubben börjar uppvakta lilla Maj? Blir du inte arg? Arg? Varför det? Jag tycker det är ganska rart. Nu ska farbror Karl bjuda på ett helvetes julfyrverkeri. Ja. Thank you.
Du, nu kommer den tredje. Alexander, hit med ljuset. Det begav sig i de dagar att av kejsar Augustus utgick ett påbud att all världen skulle skattskrivas. Denna första skattskrivning skedde under den hövdingen över Syrien, Quirinius. Och det gingo alle var och en till sin stad för att låta skattskriva sig. Så for och Josef upp från Galileen, av staden Nazaret, in uti Judeen, till Davids stad som heter Betlehem, ty han var av Davids hus och släkt, till att låta skattskriva sig med Maria, sin trolovade hustru, vilken havande var. Men det begav sig, medan de voro där, vore dagarna fullbordade, att hon skulle föda. Och hon födde sin förstfödde son och lindade honom och lade honom ned i en krubba, ty den var icke rum i härberget. Ursäkta, men det ser visst lite stökigt ut. Kom upp till oss, sen ska du få en julklapp. Jaha. Tack snälla, fru Ekdahl. Se så barn i säng nu. Skynda dig nu, Alexander. I säng nu, ungar. Nu läser vi aftonbön. Tack gode Gud för hela dagen. Hjälp mig bli en snäll folkare. Låt dig vara hos dig hela natten. Gud bevare far och mor och farbror och farmor. Med själv mina syskon och mina kusiner. Farbröder och tanter. Fröken Vigga, fröken Ester. Maj, Siri och Berta. Alida och Lisa och farbror Isak och alla människor. God natt, Alexander. Thank you.
Kindheit friedlich, schönen Traum. Ich fand allein mich verloren im müden, unendlichen Raum. Du Ring an meinem Finger, da hast du mich erst belehrt, hast meinem Blick erschlossen, des Lebens unendlichen Tiefen wird. Ich will ihm dienen, ihm leben, ihm angehören ganz, ihn selber mich geben und finden verklärt mich, und finden verklärt mich in seinem Glanz. Du Ring an meinem Finger, mein goldenes Ringelein, ich drücke dich fromm an die Lippen, dich fromm an die Lippen, an das Herz som helst i sängen. Men han är i alla fall Majs älskling. Det vet han säkert. Jag tycker att mamma ska läsa någonting. Snälla, Gustav. Nu var det lite långt. Åh, nej. Nej, nej, men jag vet inte. Jo. Ja, jag får stärka mig lite då. Jag vet inte vad jag ska hitta på. Ja, ni får skylla er själva. Ensam jag skrider fram på min bana. Längre och längre sträcker sig vägen. Ack, ut i fjärran döljes mitt mål. Dagen sig sänker. Nattlig blir rymden. Snart blott de eviga stjärnor jag ser. Men jag ej klagar flyende dagen, ej mig förfärar stundande natten. Ty av den kärlek som går genom världen
föll och en strimma in i min själ. Nej, nu mina kära får vi allt säga godnatt. Vi ska upp tidigt. Karlsson, Karlsson, du ska vakna nu. Vi ska gå hem. Ja, godnatt mamma. Karl är lite trött, jag ska hjälpa honom. Så kom nu, vi ska gå hem. Kom, han är fegos. Ja. God natt, tant. God natt. God natt, mamma. Där ligger hon, den vackra flickan, den stackars Arabella. Hon vet inte vad som väntar henne. Hon är ensam. Hon är ensam i hela huset. Hennes mor är död och hennes far rumlar med oredliga kompaner. Vem kommer där på klockan slå 12 i slottstornet? Jag blir rädd. Vad är det för en fasansfull vit gestalt som svävande på månens strålar närmar sig min bädd? Det är min döda mor. Det är min mors ande. Nu får ni ta och lugna er lite här inne. Så nu, ungar. Att det luktar fotogen i badkammaren. Fotogen? Ja, fotogen. Det finns väl ingen fotogenlampa i badkammaren? Ja, nu luktar det fotogen i alla fall. Jag ska gå och se efter vad det kan vara.
detta verkligen fotogen? Sover ni, jävla ungar? Vad har ni för er egentligen? En stol, men inte vilken stol som helst. Det ser visserligen ut som en simpel barnkammarstol av trä, ganska sliten, anspråkslös. Men skenet bedrar. Det är nämligen världens dyrbaraste stol. Den tillhör kejsaren av Kina och har på egendomliga vägar hamnat i den ekdalska barnkammaren. Men pass på, mitt herrskap. Titta noga. Spärra upp korkluggarna. Varsågod. Ser man nämligen det hemlighetsfulla ljus som utgår från den lilla stolen? Just det, den är självlysande. Se bara hur den lyser. Nu frågar jag er, mina barn. Varför lyser denna stol? Varför skimrar den i mörkret? Jo, det ska jag tala om för er. Men kom ihåg. Det är en hemlighet. Den som nämner gåtans lösning är dödens. Svär ni att tiga? Svär att tiga! Det är så högt. Mor kunde höra oss. Och då är det slut på föreställningen. Det här är världens dyrbaraste stol. Den är tillverkad av en metall som bara finns 59 000 meter under jorden och bara i Kina. Det ser visserligen ut som kristaller av diamant, men är oändligt mycket finare, dyrbarare. Stolen tillverkades för 3000 år sedan av kejsarens juvelmästare som födelsedagspresent åt kejsarinnan. Hon var mycket liten till växten. Inte mycket större än Fanny, men världens vackraste kvinna. Hon satt hela sitt liv på den stolen. Två tjänare följde henne vart hon gick. De bar stolen mellan sig. Och när kejsarinnan dog begravdes hon sittande på den stolen. I 2000 år satt hon i sitt gravvalv. Stolen skimrade i mörkret. Lyste tvärs igenom kejsarinnans lilla gestalt. Men så kom det ett rövarband. Bröt sig in i gravkammaren. Knuffade ner kejsarinnan från stolen. Hon förvandlades till stoft och damm. Och så rövade de bort stolen. Nu tillhör den er. Världens dyrbaraste stol tillhör er. Var rädda om den. Den är mycket ömtålig. Den kan lätt falla sönder. Ta varligt på den. Sitt försiktigt, försiktigt. Tala med den. Minst två gånger om dagen. Andas på den.
så satans dum liten stol. Så gräsligt sliten och löjlig. Riktigt ovanligt ful är den också. Allt som tusan hakar tror jag inte den förvandlade stolen för att försöka bita mig i ändan. Det ska han få. Gör en sån där med stolen. Kloka, klockan är redan 3. Om 2 timmar ska vi stiga upp. Julottan. Kan vi få vara med i Hamlet? Jo! Ja! Jag vet nog att ni har pratat med farbror Landahl, men i den här saken är det far som bestämmer. Mor bestämmer. Det är alldeles för sent för små barn som ska till skolan dagen därpå. Nej då. Vi kan vara parter i första akten. Om ni inte är med i sista akten kan ni inte heller vara med i första akten. Det kan vi visst, för det kan ändå inte vara samma parter i första och sista akten. Fyra parter i år. Natt ner, ungar. På villkor att alla läxor är läxor. Raka vägen hem efter hovscenerna. Och absolut inget gnäll vid uppstigningen dagen efter. Nu Isa, nu ska du få se. Nu har jag kokat riktigt starkt kaffe. Mycket bättre än fröken Vegas förfärliga blask. Här ska du få. Vad kan klockan vara? 3:10. Oh, då kan vi sitta i 2 timmar. Sen måste jag byta till julottan. Åh, det är skönt att ha dig här. Du är min bästa vän. Vad skulle jag ta mig till utan dig? Förra året tyckte jag det var roligt med julen. I år ville jag bara gråta. Antagligen håller jag på att bli gammal. Tycker du att jag har blivit gammal, Isak? Du har blivit äldre, det har du. Ja, jag tänkte väl det. Ja, jag ville bara gråta. Fast det är roligt med barnbarnen förstås. Jag tycker Oskar ser dålig ut. Han arbetar för mycket. Han sliter ut sig på den där förbaskade teatern. Och vad är det nu för mening att han ska spela vålnaden? Han borde spara sig. Dessutom är han verkligen en förfärligt dålig skådespelare. Ja. Jag undrar just om Emily förstår att han är klen och behöver vila. Jag tror jag ska tala med henne. Han är duktig förstås, Oskar. Duktig och samvetsgrann. Kan du tänka dig, teatern går ihop och ger ett litet överskott, Isak. Är det inte roligt? Mm. Ja, för några år sedan måste jag bidra med minst 50 000 kronor om året. Det gjorde ju ingenting, men Oskar tyckte alltid det var så genant att be mig om pengar. Ja, annat är det med Carl. Nu har han bett mig om ett nytt lån, men jag har sagt nej. Kommer han till dig och ber för låna, måste du också säga nej. Lova med det. Ja. Jag förstår ingenting. Gång på gång red jag upp allt sammans åt honom. Och efter ett år så är han en ny knipa. Men han säger ju att han inte går till ockrare. Jag vet inte. Vet du? Nej, jag vet ingenting. Och så den där stackars tyska människan han är gift med. Jag förstår inte hur Carl kunde fastna för henne. Det måste vara något erotiskt, tror jag. Ja, vad tror du, Isak? Vadå erotiskt? Ja, jo. Kanske någonting åt det hållet. Du hör ju inte på vad jag säger. Jo. Men det gör ingenting. Huvudsaken att du håller med sällskap. Ja. Kom.
Karl och Gustav Adolf är övererotiska. Där de är efter sin far. Han var övererotisk. Ja, jag tyckte nog att det blev lite för mycket av det goda, men jag nekar ju aldrig. Gustav Adolf är värst. Ja, jag har talat med Alma om det. Hon säger så klokt att hon bryr sig inte om hans små snedsprång. Eftersom han är världens snällaste och duktigaste make. Det är tur att Alma tänker som hon gör. Man skulle kanske varna den där lilla jäntan. Maj eller vad hon heter. Förfärligt söt måste jag säga. Bra med barna. Vackra färger och nätt figur. Ja, det är synd att hon är låghalt, stackaren. Nej. Nej, det man inte lägger sig i, det behöver man inte dra sig ur. Det sa alltid min mormor. Sover du? Nej. Nå, Karl och Gustav Adolf fick för mycket. Och Oskar fick ingenting. Tänk vilken tragedi för Emily, som är en sån varmblodig ung kvinna. När hon gick havande med Fanny så berättade hon allt sammans för mig. Ja, stackars flicka. Men jag måste ju säga att hon har skött sina affärer på ett utomordentligt taktfullt sätt. Oskar och Emily är varmt fästade vid varann. Det är ett lyckligt äktenskap, trots allt. Mm. Är du ledsen för att du har blivit gammal, Isak? Nej, verkligen inte. Allting blir bara värre. Värre människor, värre maskiner, värre krig. Och värre väder. Det är gott att snart vara död. Ach, du är en ruskig gammal världsföraktare, du Isak. Mm. Det har du alltid varit. Ja. Jag tror ju inte alls om du. Nej, det har inte mig. Det hindrar ju inte att jag vill gråta. Tycker du att det skulle vara otrevligt om jag gråter en liten stund? Själ går ju inte. Blir ingenting. Jag får nog dricka lite mer konjak. Mm. Vad skrattar du åt? Åh, Isak. Kommer du ihåg när du och jag satt i den där soffan och kysste varandra som galningar? Ja, du hade knäppt upp min blus. Ja, du hade visst knäppt upp något annat också. Jag minns inte så nog. Och så plötsligt drar strapperit åt sidan. Och där står min kär man. Det var precis som någon pjäs av Fedor. Jag skrek och du försökte kasta den på dörren. Han rusade efter sin pistol och jag hängde mig fast vid hans bil. Och sen blev ni vänner för livet. Ja, din man var en mycket storsint människa. Ja, nu gråter jag, ser du. Glada, fina livet är slut. Det hemska, hemska, skitiga livet kastar över oss. Jo, det är så. Nej. Det här är verkligen inte för sig, min herre. Nu ska jag tvätta mig som min komme. Åh. Gör mig lite snygga hår, sätta på mig korsetten och sidenklänningen. En gråtande, ömhetstörstande kvinna förvandlar sig till en samlad farmor. Ja, vi spelar våra roller. Somliga spelar dem slarvigt, andra spelar dem med omsorg. Jag hör till den senare kategorin. Godnatt, min sköna Helena. Du var en söt älskare. Du var så smultron. Fru Ekdahl ville jag skulle hjälpa till med morgontoaletten. Klockan är 5:10. Ett konditori vid Slottsgatan. Egna bakverk. Karl.
fyr. Vad säger du, Maja Liten? Skulle det inte smaka? Ja, du förestår alltihop. Du är chefen, du bestämmer. Senast igår så sa jag till Alma, titta på den där lilla Maj. Hon är ju en prinsessa. Oh, vilka bröst du har, mitt barn. Får jag se ordentligt? Oh, du gör mig galen. Men var inte rädd, mitt barn. Jag är en härlig älskare, det säger alla från dig. När direktören har fått mig på rygg, då glömmer han bort det där med konditoriet. Men jag svär, Maja, vänta, får jag någonting att skriva på? Kom, ska vi se. Kom, ska du se. Här är ju. Här är en penna. Kom, ska du se. Nu skriver jag. Maja Kling. Förestår mitt konditori. Tori, undertecknat Gustav Adolf Ekdahl. Julnatten 1907. Ja, det här är ett kontrakt, förstår du lite? Du sticker det bara under näsan på en advokat och jag skulle glömma mina löften. Direktör Ekdahl måste vara försiktig så att han inte blir på smäll. Vänta, vad är det? Vad är det? Hämte farfar Gustav, ganska bussig. Har du någonsin känt ett sånt träben? Hoppsan jävla! Jag tror raketen gick för ögonblicket! Ja, sånt händer. Var det inte härligt, va? Rektorn är alltid en riktig bock. Och Maj är mitt lilla lamm. Och Gud i himmelen, jag måste lägga mig på rygg. Jag blir alldeles svettig. Jag har ätit och druckit för mycket. Rektorn mår väl inte illa? Nej, för fan, jag mår som en prins i en bagarbod. Eller rättare sagt i ett konditori. Hur skulle man kunna må dåligt med en sån liten snäcka? Kom, sätt dig gränslig på. Så. Nu har vi det riktigt paradisiskt svinaktigt. Jag har ett fantastiskt gott hjärta. Nu måste han ge mig en ny säng. Du ska få ett konditori och en våning och vackra möbler och en stor liten säng. Och snygga kläder. Ingen ska vara vackrare än du och du ska vara Gustav Adolfs älskarinna. Jag kommer hem till dig varje lördag och onsdag 3. Han är dum. Va? Han är dum, säger jag. Är jag dum? Mm. Han är riktigt dum, ska. Jag är väl ingen dumskalle. Eftersom han inbillar sig att jag skulle vilja ha någonting av honom. Vill du inte ha något? Förstår han inte att jag skojar med honom? Skojar? Hur då skojar? Tyckte hon blev väl inte arg? Nej, jag blir inte arg. Jag vill inte bli behandlad som en idiot. Men sluta skratta. Jag tycker han är så lustig. Nej. Jag tycker inte om att bli utskrattad.
känner att jag har blivit förkyld. Det gör ont i halsen när jag sväljer. Kliar i tänderna. Är det kallt som i helvete? Varför eldas det inte? Vi har ingen kredit hos vedhandlaren. Vi är skyldiga 150 kronor, mein Karlchen, das weißt du doch. Det är väl ändå fan att du inte lär tala svenska på 23 år. Tala svenska. Ja, mein Karl, jag försöker så gott jag kan. I tisdags gick jag till mamma och frågade om jag kunde få låna 10 000 för att reda upp affärerna. Hon tog gärna fram ett papper där det stod skrivet att jag var skyldig med 37 000 kronor. Det är ofattbart. Du får gå till juden. Tack ska du ha. Jag har redan varit där. Jag betalar en helvetes ockerränta. Om jag inte punktlig hotar att visa reversen för mamma. Jag har några smycken. Idiot. Det skulle se snyggt ut, va? Professor Ekdahl springer hos pantlånaren. Ska du inte komma att lägga dig nu, min skäts? Jag mår illa. Det var nog fel på sillsalladen. Den smakade unket. Det kan vara övertygad om att mamma, den snåla kärringen, har spart den sen påsken. Inte fan har man sillsallad till julen. Varför gifte jag mig med dig? Du är ful, fattig, ofruksam. Du kunde inte ens ge mig ett barn. Du ligger ju aldrig med mig. Ich sage aber nichts. Tala svenska. Stackars Karl, vad du var olycklig. Om du inte var så ledsen och ängslig så var du inte så jävla. Det skäller på mig. Jag säger att jag inte sköter mina föreläsningar. Jag är forskare. Jag är detta förbannade universitets enda verkliga forskare. Men det bryr sig ingen om. Fruktansvärt huvudvärk. Och så måste man gå in där förvannade julottan. Bara tvång. Överallt tvång. Nej, man kan. Vad ska man grina sakligt? Lilla mamma, så vacker du är då. Du ser ut som en ung flicka. Kära Emily, så underbart har du aldrig spelat din julängel. Hur kommer det sig, broder Oskar, att du lyckas med allt du företar dig? Hur kommer det sig? Kom, Karlchen. Kom och sätt dig här hos mig. Det luktar illa. Jag vet inte vad det kommer, så jag hade slutat tvätta dig eller började ruttna. Nej. Jag luktar inte alls illa, men Karlchen. Det är du som har och dör hallucination. Det blöder. Ska jag göra det ett omslag, ja? Ska du inte försöka sova lite grann? Jo. Jag tycker så synd om dig, min Karl. Hur blir man en medelmåtta? Kan du svara mig på det? Hur faller dammet? När har man förlorat? Först blir man en prins som ska ärva kungariket. Plötsligt innan man vet ordet av är man avsatt. Döden knackar en på axeln. Det är kallt i rummet. Vi kan inte betala det. Jag är dum och elak.
elakaste jag. Mot den enda människa som bryr sig om. Du kan aldrig förlåta mig. En skit och en fel. Om du vill ska jag göra dig en varm vintort. Var inte så förbannat servil! Torkar du munnen, du har inte våta läppar, det är äckligt. Jag menar inte vad det är. Nej. Jag vet hur man blir. Sömnlöshet, fattigdom, förutbjudelse. Sträck ut din hand och du famlar i tomheten. Varför är jävlarns fel? Karlsson, så. Du har dina nöjen. Nej, inte mer än nu, man. Ingenting bekommer dig. Jag slår dig, du kysser min hand. Jag spottar på dig, du förlåter, du vedervärdig. Jag står inte ut med din kärlek, jag måste komma ifrån dig. Du får åka tillbaka till München, vi ska skiljas. Jag vill äntligen slippa se dig. Lukta dig. Höra din jävla rotvälska. Slippa dina omsorger, dina ängsliga ögon, din smetiga kärlek. När du är ledsen och olycklig säger du alltid så där. Jag bryr mig inte om det längre, det vet du, man kanske. Jag vill sova. Kanske får jag drömma om en väldoftande kvinnokropp. Små bröst, smala höfter, långa ben. Svarthårig, glad, skrattande. Hon håller om mig med armar och ben. Hon trycker in till mig. Vi kopulerar. Hon är skötig, fast och frikostig. Och helvete på jorden. Ålderdom. Fängelse. Nej, nej, men kanske så sluta, sluta, last dem! Glöm inte! Last. För helvete! Sluta, kanske, sluta! Sluta! Vet du varför jag hatar dig så jävligt, Malmö? Du är en spegelbild. Beskedligheten speglar beskedligheten. Medelmåttan speglar medelmåttan. Jag ser hur du rycker i ditt stackars ansikte. Du sörjer, men du finner dig. Det är den stora skillnaden. Jag finner mig aldrig. Gustav Adolf. God morgon, pappa. God morgon, Petra.
får man ingen puss. God morgon, Gustav Adolf. God morgon, Alma. Petra? Ja, mamma? Gå ut i köket och stek 3 ägg med skinka åt pappa. Och så bred du 2 smörgåsar på vårt bröd med mesås. Vad vill du ha att dricka? Öl. Petra? Du vet var ölbacken står? Nej, förresten, jag tror att det finns några porter i skåpet. Du vill hellre ha en porter, inte sant? Ja. Petra? Stå inte där och stirra. Vi ska vara hos farmor om en timme, så. Hur är det? Konjak. Jag har hängt fram dina kläder. Tack. Så finns det varmt vatten om du vill ta ett bad. Tack, det var bra. Skynda dig nu då. Yes, sir. Du är ändå förbannat stilig. Du är en stor skit. Du, kom med i sängen ett tag. Nej, jag satt upp håret. Jo, vi tar en ståfralla, mor lilla. Det är inte heller att förakta. Petra, med frukost. Låser du? Ja. Kom då. Men låt det gå på. Nej, jag tror inte jag kan. Vad kan du inte? Nej, det måste vara något fel. Du är sjuk, Gustav. Nej, för fan. Jag mår bra som helst. Lägg dig på sängen. Så. Ja, jag kan lägga mig på sängen. Mm. Så. Ska jag ta in frukostbrickan? Ja, tack. Det var snällt. Tänk att jag inte ens slagit ihjäl dig. Va? Va? Vad säger du nu då? Undrar om det inte är ganska kallt idag. Jag tror att det blir väldigt kallt idag. Min termometer visar 20 grader minus. Inte gäspa vid bordet, Alexander. Skål, broder Karl. Jag hörde att biskopen håller högmässa idag. Jaså, gör han? Ursäkta.
Ja, mina vänner. Nu är det dags. Mm.